Det senaste året så har vi gång på gång mött rubriker om hackerattacker mot svenska mål. Och redan 2016 så deklarerade NATO att en cyberattack kan vara lika skadlig för våra samhällen som en konventionell attack. Mm, och det här ska vi prata om nu. Det gör vi tillsammans med Johan Pekkari som är generalmajor och chef för cyberförsvar inom Försvarsmakten. God morgon och välkommen. God morgon. Ja, först, hur viktigt är det med ett fungerande cyberförsvar? För oss i Försvarsmakten så är det ju väldigt viktigt för att vi ska kunna lösa vår huvuduppgift. Att försvara Sverige mot ett väpnat angrepp. Men går vi också utanför det så behöver vi ha infrastruktur som fungerar och ett samhälle som bas som också fungerar, så att det går att lägga flera olika lager på det där. Ytterst säkerställa att vi kan lösa våra uppgifter inom Försvarsmakten då, till exempel att våra verkanssystem, sensorer, ledningssystem fungerar, men som utanför det också att vi har ett samhälle som fungerar. Så, men ingår då cyberförsvaret, alltså den verksamhet ni håller på med, inte bara på att då försvara det som har med Försvarsmakten att göra, utan även kanske sjukhus eller en annan infrastruktur? Dimensionerande för vår verksamhet, det är våran uppgift. Mm. Sen är vi beroende, precis som vi är beroende av totalförsvaret och hela samhället, att det fungerar runt omkring oss. Så att vi har ju också en roll att stödja där, att bistå där. Och det gör vi framförallt via Nationellt cybersäkerhetscentrum. Mm. Och det här är en utveckling som går, känns det som, åtminstone rasande fort, både när det gäller attacker men också på försvarssidan, att försöka bygga upp ett försvar. Hur pass överhängande eller stort är hotet idag, skulle du säga? Sen invasionen i Ukraina, den storskaliga 2022, så har vi sett en avsevärt ökad aktivitet i cyberdomänen på alla former av verksamhet. Det är överbelastningsattacker, det är nu som vi har sett senast här med så kallade ransomware-attacker och så vidare. Och vi ser det också kopplat till vår verksamhet. Så det finns en hotbild och det finns en ökad aktivitet. Och därmed så måste vi utveckla oss hela tiden. Och det finns nog inget område där verksamheten inom försvaret ligger så nära forskningsfronten. Mm. Och det här är ju ett, om man får kalla det för ett spel, där man medel och motmedel möts hela tiden. Men hur väl rustat är då Sverige, det svenska cyberförsvaret? Men vi hade ju bara, det är bara några veckor sedan vi hade den här stora attackerna mot Sverige. Det var ju 100 myndigheter och företag som drabbades. Vi har sett att Svenska kyrkans system har legat nere under lång tid. SJ hade vi väl också. Ja. Det finns nog flera svar på den frågan. Och vi är ett väldigt digitaliserat samhälle som var tidigt ute om vi jämför med vår omvärld. Och därmed så behöver vi nu också komma i fatt som samhälle med cybersäkerheten och få en bättre cybersäkerhet. Med det sagt så är vi också väldigt framstående inom andra områden, inom delar av det här. Till exempel inom Försvarsmakten och kopplat till våra system. Eller inom kritisk infrastruktur. Och jag vet att det är mycket som görs i näringslivet och bland andra myndigheter. Mm. Sverige har 2 cyberförsvarsförband idag. Och man har planer på 3 att utöka detta. Vad är de huvudsakliga uppgifterna då? Vad gör man där, så att säga? Vi har ett cyberförsvarssystem där vi har en ledning, där vi har också koll på en lägesbild, kan vi säga. Mm. Under där så har vi då de här 2 cyberförsvarsförbanden som är våra spjutspetskompetenser inom området. Och deras huvudsakliga uppgift är att skydda våra system, Försvarsmaktens system, men också att utveckla förmågor kopplat till offensiv och defensiva cyberoperationer. Hur ser man på de här attackerna då som Sverige utsätts för? För även dina system, eller det du ansvarar för, utsätts för attacker, antar jag. Ja, det finns ju en aktivitet, det gör det. Och än har vi inte utsatts för någon attack som vi inte kan hantera. Som ni inte kan hantera, utan då har det fungerat. Jag menar, om främmande makt släpper en bomb i Sverige, och då är det ganska tydligt vad de håller på med. Vi är indragna i en konflikt, kanske ett krig. Men om samma nation då attackerar Sverige fast det är cyberattacker, hur allvarligt ser man på det då?
Man ser ju väldigt allvarligt på det, och det vad som inleddes här med inom NATO, om man jämfört det här med att det kan eskalera till en artikel 5-scenario. Utmaningen är precis det som du nämner här, att det är svårt då att attribuera och säga vem ligger bakom den här verksamheten, och det kanske först kan göras i efterhand. Så därför måste vi jobba väldigt nära tillsammans, många myndigheter, med det här för att hantera det oavsett konfliktnivå. Mm. Och artikel 5 är vi vana att prata om då, en för alla, alla för en inom NATO. Vad betyder artikel 5 när det gäller cyberhot då? Är det samma sak där, att vi samarbetar i vardags och i händelse av en höjd, en eskalering. Mm. Vi utbyter information på daglig basis och säkerställer att vi har en gemensam bild där. Mm. Att testa då era system, som man kan tänka sig att främmande makt är intresserad av att göra, för att se hur pass bra eller dåliga de är. Gör ni samma sak mot andra? Nej, vi har ju ett uppdrag att tillhandahålla en offensiv förmåga, och det är egentligen det enda som jag vill kommentera inom det området. Men att det finns då, att det är attraktivt att testa Försvarsmakten, det förstår jag ju i med vårat uppdrag då. Så att i försvaret så finns det, ska man testa någonting offensivt också när det gäller cyberförsvaret? Nej, vi ska tillhandahålla en offensiv cyberförmåga. Mm. Och du säger att nu handlar det om att komma i kapp också. Man kan ju känna att man alltid ligger steget efter när det gäller ibland säkerhet och datasäkerhet och sådär. Nu kommer ju AI också, på gott och ont. Hur ställer ni er till det? Behöver man tänka om ännu mer, eller har man råder det ett bra försvar mot AI? Tar vi det till cyberdomänen och den aktivitet som vi ser där, så det AI kommer medie framförallt där, det är ju att det blir en mer omfattande hotbild, snabbare, ett större spektrum. Men då måste vi också använda AI till försvarsåtgärder för att kunna möta det här. Den automatiserade användandet utav inom ramen för hotbilden ger ju helt enkelt en utmaning också som vi måste hantera på samma sätt. Större krav på snabbhet då? Definitivt. Ja. Sverige har, jag förstår, två cyberförsvarsförband just nu. Vad gör en cybersoldat? En cybersoldat är en värnpliktsutbildad soldat. Vi har en särskild värnpliktsutbildning för cybersoldater. I dagsläget ungefär 60 individer som är speciellt testade och utvalda för att genomgå den. De utbildas till att bli logganalytiker, incidenthanterare, och sen tar de plats i cyberförsvaret och kan också gå ut och jobba i totalförsvaret som helhet. Den här bilden här, illustrerar den på ett bra sätt vad man gör som cybersoldat? Skulle kunna vara det. Jag skulle nog se det mer som på en, vad vi skulle känna igen som en kontorsmiljö. Mm. Mm. Men i det stora hela, känner ni med tanke på utbrottet då i Ukraina och den fullskaliga invasionen där, att det blev en sorts väckarklocka på något sätt också, att nu måste vi steppa upp här för att stå emot främmande makt och det hot som ändå ligger över Sverige? Visst var Ukraina en väckarklocka, men det såg vi redan 2014 med annekteringen av Krim och den verksamhet som varit då. Och Ukraina har ju jobbat med det här under hela den perioden och utvecklat det. I vårat fall, så i försvarsbeslutet 2015, så fick vi våra tydliga uppdrag vad gäller utvecklingen av cyberförsvaret, och vi har jobbat med det sedan dess. Så att det är ingen nyhet, men det har ju accentuerat. Mm. Mm. Det här är någonting som berör var och varannan just nu. Då tänker jag på den personliga säkerheten. Har du ett gott råd att ge till tittarna här som är oroliga? Vi brukar ju prata om cyberhygien och att varje individ kan bidra och göra sin del i det här. Mm. Och det handlar ju allt ifrån att se till att ha uppdaterad mjukvara till att hantera sina lösenord på bästa sätt. Att inte klicka på länkar i onödan som kan riskera att någon kommer innanför skalet, så att säga. Lösenordet semester lär vara oerhört vanligt. Ingen bra grej. Ja, jag bedömer att det finns bättre lösenord. Mm. Bättre cyberhygien är att eftersträva då. Definitivt. Tack snälla för att du gästade oss. Mm.